Shalom, Lars Enarsson här med Lia Bönarmé i den här rapporten om läget i Israel fredagen den 29 augusti. I den här rapporten så kommer jag inte att ge så mycket av nyheterna ifrån Israel som jag kommer att berätta vad vi upplever nu att Gud säger till oss om situationen i Israel. Och som vi kan se det så är läget väldigt allvarligt, vänner. På grund av att Israels regering valde att ge Hamas en vapenvila istället för att besegra Hamas, så kommer nu nationerna att börja pressa Israel att ge Hamas det de inte fick i det här kriget. Och det kan låta väldigt märkligt att det är på det sättet, men vi vet att nationerna, de kommer mer och mer att samla sig i ett uppror emot Gud och emot Jerusalem. Och det är vad vi kommer att få se öka nu faktiskt efter det här kriget den här sommaren. Så det viktiga för oss nu, det är att vi måste börja ta vårt ansvar i bön som aldrig förr. Vi måste ställa oss i gapet som väktare på Jerusalems murar och be Israel igenom den svåra politiska kris som nu kommer att uppstå efter den här konflikten den här sommaren. Vi vet att europeiska politiska ledare såväl som FN, de kräver nu att det måste bli en permanent lösning. Det måste bli en tvåstatslösning i Israel. För israelerna så är det ju uppenbart att i alla fall för långt fler nu efter den här konflikten den här sommaren, att en tvåstatslösning är en illusion, det är en omöjlighet, den kommer aldrig att fungera. Några utav de starkaste försvararna för tvåstatslösningen erkände att när de första raketerna började riktas mot Ben Gurion flygplatsen och flygen ställdes in under ett par dagar, så innebar det i praktiken att den här visionen om en palestinsk stat, åtminstone för tillfället, den dog. Och det här ska vi tacka Gud för, men det innebär samtidigt att det finns nu ett vakuum inom politiken i Israel, eftersom Netanyahu trots allt har gått med på att etablera en palestinsk stat. Och därför måste vi be nu, vänner, att Gud reser upp en ny ledare i Israel som kommer att stå fast och inte kompromissa när det gäller att Israels land tillhör Israels folk. Det tillhör det judiska folket, inte araberna. Och det här måste Gud hjälpa Israel nu, att man får fram en sån ledare som inte kommer att kompromissa på den här punkten. Vi har upplevt det här väldigt starkt ifrån Herren under mer än ett års tid nu, men den här konflikten den här sommaren har gjort det uppenbart för oss att vi måste bedja fram en ny ledare i Israel. Det är ju så att det är väldigt märkligt det som hände den här sommaren, hur det är kopplat till den bibliska kalendern, och vi har berättat om det tidigare i rapporterna. Det var ju så att det var just under fastan i den fjärde månaden som omtalas i Zakaria bok som Netanyahu gick med på den första vapenvilan som Egypten annonserade, förslag till en vapenvila. Det var Hamas vägrade att gå med på det, och därför så gick Israel in i Gaza. Det ska vi ju tacka Gud för, eftersom de här tunnlarna upptäcktes och omintetgjordes. Men just detta ödesdigra beslut att gå med på en vapenvila just under dagen då den fastedagen i den fjärde månaden kom, det är väldigt signifikativt. Det andra är att just när Israel stod inför beslutet att om man skulle fortsätta operationen i Gaza eller kalla tillbaka trupperna, så var det just på fastan i den femte månaden, på årsdagen av rapporten ifrån de 10 spejarna som sa vi kan inte gå in i landet, vi måste vända tillbaka till Egypten. Det var just den dagen som premiärminister Netanyahu
beslutade att inte fortsätta kampanjen in i Gaza utan istället att gå med på en vapenvila. Och så gick det fram och tillbaka till dess att det slut blev på det sättet. Och den slutliga vapenvilan, den inträffade på första dagen i månaden i Elul, då shofaren börjar att ljuda i varje synagoga över hela världen för att väcka upp Guds folk och förbereda dem för de stora högtiderna i den sjunde månaden. Det går en trumpetstöt nu i andevärlden till oss att vakna upp, att ta vår position, vår plats som väktare på Jerusalems murar. Och därför så ber vi dig, hör av dig till oss, gå till vår hemsida jerusalemsmurar.se, prenumerera på bönebreven i Elia bönearmé och se till att du kommer samman med andra bedjare och formar en bönecell som börjar fasta och bedja för den allvarliga situationen i Israel. Hör av er till oss, gå till vår hemsida. Jag är Lars Enarsson med Elia bönearmé. Gud välsigne dig och Shabbat Shalom.